Jag är uppväxt i Värmland och min mamma var hemmafru ganska länge och jag höll på att sy mycket hemma. Och då blev det automatiskt att jag började sy och måla mycket själv som barn. Bland annat att jag sydde Barbiekläder och dockkläder och sen började sy kläder till mig själv och så målade jag mycket med speciellt mina underlater hemma. Då, som Frida, Jakob och Fritjof. Och sen så fanns det inte så mycket skolor att välja på rent ja, konstnärligt. Så att jag valde att lämna Värmland för Stockholm för att gå, jobba på dagarna mellan två och tio. I Stureplan gick, jobbade jag på tryckeri och sen så på, mellan nio och två på dagarna så gick jag på en konstskola på Söder där man kunde få testa alla möjliga olika material som keramik, skulptur, eh, grafik, ja, måleri, teckning. Över tid har mina arbeten förändrats genom att eh, jag kanske har blivit lite mer självsäker i mitt egna uttryck eh, och kanske inte jobbar jättehårt kommersiellt. Liksom, och, eh, är lika ängslig utan jag vågar mer ta för mig och uttrycka mig så som jag vill göra. Eftersom jag både är designer och konstnär så rör jag mig ganska mycket mellan de världarna och ja, jobbar mot målgrupper och briefer emellanåt men när jag jobbar fritt så jobbar jag helt intuitivt och ja, mot flowet kan man säga. Det viktigaste för min utveckling som konstnär och designer det är ju liksom att ta mig an nya projekt eh, som ger mig nya utmaningar. För att eh, jag jobbar ju liksom med visioner kan man säga då. Så eh, materialet ska inte vara ett hinder utan det kan man lösa på vägen genom att, att eh, hitta och lära sig saker på vägen. Så att, ja, nya projekt med nya utmaningar är ju största, ger ju största utvecklingsmöjligheterna. Liksom. Som fattig konstnär och studerande och sådär så har man ju hela tiden hört att man inte kommer klara, liksom, att man har dålig ekonomi och så. Och då har det blivit ett naturligt sätt att överleva är att återbruka så mycket som möjligt. Jag, liksom, när jag målar stora väggar så använder jag mig av i början använde jag mig av eh, gammal färg som fanns på återvinningen liksom, och eh, på mackor och sånt. Eh, och sen så blir det alltid färg över till nästa projekt. Och sen så likadant med ja, men liksom allt material har återanvänds. Liksom. Även till och med hinkarna kan man blanda in ny färg i. Eller liksom. Så att det har bara funnits där från början. Eh, så när jag fick... Eh, det här uppdraget med att göra 16 skyltar till stuveriet där varje skylt skulle vara av återbrukat skräp och alla skulle ha olika material och så. Det är ju liksom, bara att kötta på liksom, och använda sin fantasi och kreativitet. Så jag är ju väldigt snabb. Jag är nästan lite aggressiv Men liksom Innan jag påbörjar ett projekt så börjar jag alltid med att städa, strukturera upp. Och sen så är jag nästan frustrerad och lite arg innan jag börjar. Och sen så jobbar jag, jag är som liksom en ivrig häst liksom, som vill bara springa iväg. och sen så bara köttar jag på och sen så blir jag oftast väldigt trött. Så då kan jag ju känna att jag backar och så stannar upp, reflekterar och så liksom prioriterar och gör beslut. Och det är viktigt med arbetsro så jag brukar stänga av ljudet på telefonen och så kanske sätta på en podd som automatiskt går över till nästa avsnitt så att jag bara är inne i lunken och kan, kan komma in i flowet lättare. För mig är sprayfärg ett material som passar mig jättebra för att jag är ganska otålig och snabb. Och det är effektivt på så sätt att man kan lätt ändra, eh, ja, man kommer lätt in i flowet. Det torkar snabbt, det är ljusäkta och, och många funktioner. Det är liksom, kan vara solida ytor men också mer en transparent-aktig eh, känsla i uttrycket. Eh, och självklart har jag varit med lite i graffitikulturen men och varit med på olika street art-festivaler och, och målat muralmålningar på inom graffitivärlden. Men mitt uttryck är ju egentligen inte graffiti-uttryck utan jag har ju mer använt det som ett material för att få hållbara muralmålningar. Om jag analyserar mig själv, vad är det som är återkommande i mitt konstnärskap så har det ju varit fåglar eller fragment av fåglar och så. Och det började ju i mitt flickrum när jag tecknade av mina underlater då. då bestämde jag mig för att ja men, fåglar ska vara ett återkommande tema i mitt konstnärskap. Och det är också en fascination för fåglarnas mönster i, och färgkombination i fågelskruden. Eh, och en känsla för frihet, lite grann så. Jag vill visa en, liksom, en, en känsla av positiv energi. och Jag kommer visa olika material och olika uttryck. Även utmana mig själv att göra saker som jag inte gjort förut. Så jag hoppas på att alla kommer få en positiv känsla när de kommer. Ja, som eh, konstnär så jobbar man ju ganska mycket själv. Och, eh, I min bas som konstnär handlar det om kreativitet. Och jag är lite nyfiken på vad andra eh, konstnärer tänker och, och vad som driver dem och så, och saknar samtalet eh, med dem. Så jag har faktiskt eh, redan börjat att, att eh, träffa lite konstnärer och ha samtal med dem. Och jag har haft som idé att jag ska ha en podd som handlar om kreativitet och konstnärlighet och kanske som leder till samarbeten eller ja, att man synkar med någon som vill jobba vidare med, med någonting liksom för framtiden. Så att, jag har inte haft möjlighet och tid att fördjupa mig i det här och få den här ja, idén att bli till verklighet. Så det, det skulle jag gärna vilja jobba vidare på. Att få Stena-stipendiet känns för mig helt otroligt. Det som jag att nu, nu är jag klar, nu kan jag, mig, jag så här Nej men det känns framförallt att jag har fått en bekräftelse på att det jag gör uppskattas. Och att det inte bara är så här, att man inte kan jobba som konstnär. Och man kan inte. Alltså, utan det här är en bekräftelse att det att jag duger, typ. Eller att det jag gör känns värdefullt. Liksom. Inte bara för mig, utan för andra.